jag säger välkomna. För ja, vilken gång i ordningen tror ni? 23 förstås. Dan före dan. Imorgon är julafton. Så nu laddar jag upp. Och vi har kommit fram till första platsen på min, den här jultopp på, med gamla grammofonskivor. Och jag kan tala om för er att i de här tiderna när vi måste spara el så är det här ett, ja det är fantastiskt. Det är bara, ni vet, veva, köra igång. Och på första platsen, ja, nu har ni gissat vad som kommer på första platsen. Det har ni listat ut för länge sedan. Men det är faktiskt Brita Borg och Flickor i Flajs som sjunger den här fina biten. Lyssna här. Ja. Vägen flåtar, fläckan går, vistorna dyr. Här i tomtens verkstad föds julens äventyr. Ja, här i tomtens verkstad föds julens äventyr. Det är en riktig toppbit får jag säga. Vi kör den där hela varje år och vi blir så glada av det. Och glöggen hjälper till. Bra, nu i de här spartiderna så måste jag berätta. Det kom ju post en dag, det här var länge sedan, det var i november någon gång. Och Hilda var nere och där kom ett kuvert från elbolaget. Och Hilda, ni vet, öppna kuvertet tog av. Hon tog av. När hon såg vad det stod på elräkningen, hon svimmade kärringar. Det tog väl en halvtimme när jag fick liv innan igen. Och jag sa, ta det lugnt Hilda, vi vet elen är dyr. Men jag ska ringa till de här elbolaget och tala med dem. Ja. Så jag ringde upp, förstår ni, jag skrev upp vad jag gjorde. Jag ringde till Eon och bad att få tala med någon som kände till det här med elräkning. Bra. Och då sa hon så, jag ska hjälpa dig, herr Berglund. Vad står det längst upp på räkningen? Ja, sa jag, det står 19.11.22, så det måste väl vara datum. Nej, sa hon, det är det du ska betala. 191 122 kronor. Förstår ni hur det har blivit med elen? Det är inte klokt. Så jag tänkte, det blev ingen revy i år. Men jag får skriva en elsparvisa. Och det har jag gjort. Och den kan alla bli inspirerade av. För den har en positiv grundton samtidigt. Som den är kritisk mot det elektriska läge som vi befinner oss i. Den går så här. Förr så tittade vi på tv nästan varje kväll. Tvätt och tork och diskmaskin, de gick för öppna spjäll. Men nu har vi skakat tänder i hela advent. Bland en massa kalla element. Räkningen vi fick från Eon var ett enda skämt. Så nu drar vi ner på el som storebror bestämt. Ingen eltandborste surrar mer i våran vrå. Och radion törs vi inte sätta på. Eon, det blir för dyrt med din kilowatt. Jag tycker att en liten rabatt kan man väl ändå be om. Och Eon, skicka varma tecken till mig innan jag fryser häcken av mig. Är det för mycket att be om? Plingelingeling, plong, plong. We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Merry Christmas!